När vi pratar om tom inkorg, ja, pratar vi om då att det inte ska ligga ett enda ens läst mejl, eller pratar vi om att det inte ska vara några olästa mejl? Tomt. Tomt. Zilch. Rien. Ja. Nada. Tomt. Så det innebär att om man antingen så ska man alltså alltid lägga ett mejl i en mapp eller ta bort det i stort sett. När du har hanterat det, ja. Ja. Den måste inte vara tom hela tiden. Nej. Den måste inte ens vara tom varje dag. Men att komma ner och bottna i tomt någon gång i veckan är ett väldigt bra tecken på att du har ett systematiskt sätt att hantera dina mejl. Då har du kontroll över din mejl. Mm. Så att det ger ju dels en jätteskön känsla av att man är liksom i kapp, man har koll så. Yeah. Men sen är det också en bra indikator på om man har ett bra arbetssätt. Okay. Mm. Om det är så att det växer till hela tiden, om man aldrig kommer i kapp och aldrig kommer ner i botten, så är det, då är det någonting som fallerar. Då har man liksom inte kontroll över det inflödet. Och att inte ha kontroll, det ger ju väldigt lätt stress. Mm. Så att en del tycker att det är lite fixering så att det ska vara tom inkorg och så. Och det är ett begrepp som det slängs med en del. Så där då. Mm. Men jag tycker att det är en bra indikator. Ja. Mm. Men jag tror att jag kan både tala av egen erfarenhet, ja, och även för personer som står bakom kamerorna här nu. Aha. Att man kan nog söka i mejlkorgen efter sådana mejl som har varit sedan man börjar jobba här. Ungefär att vi inte rensar vår mejlkorg riktigt. Ja. Ja, direkt inkorgen tänker du. Ja, precis. Ja. Ja. Problemet med det är ju också att när man letar efter ett mejl så ser man massa andra mejl som man inte letar efter. Mm. Och så kommer man bara tänka på dem. Mm. Och de personerna. Mm. Och det var inte de man ville tänka på just nu. Nej. Och det är en distraktion i sig. Liksom. Mm. Framförallt när man ska söka inkorgen på ett mejl som man vill hitta, och så får man upp alla andra mejl. Än just det mejl man letar efter. Ja. Ja. Så, nej. Ja, vi är igång. Vi startar lite annorlunda idag. Jag tycker vi har för många gånger nu liksom förklarat vad det här går ut på. När vi bjuder hit gäster. Ja. Men jag får hälsa välkomna till de som tittar på det här. Och även hälsa dagens gäst David Stjärnholm. Välkommen hit. Tack så hjärtligt. Vi fick ju starta dagen här med en liten utbildning som jag själv gick på. Ja. Och tog med mig faktiskt en väldigt massa verktyg i hur vi kan ha bättre struktur. Ja. Och det måste jag säga att du pratar ju mycket utifrån arbetsrelaterade, ja, delar. Men jag satt ju och tänkte även att det finns mycket här privat som jag skulle kunna använda också. Det är klart. Ja. Mm. Du titulerar dig som struktör. Ja. Berätta, vad gör du? Struktör, som är jag, det är en person som hjälper andra människor att hitta ett mer strukturerat arbetssätt. Så att man får mer kontroll över sin arbetsvardag. Mm. Så att man känner att det är jag som styr min tillvaro mer än att jag känner mig som ett offer för omständigheterna. Mm. Så jag hjälper människor att få till bra struktur på jobbet. Mm. Det handlar om att ha koll på allt man har att göra, att planera sin kalender och få arbetsveckorna så som man vill ha dem. Mm. Mm. Och hur gör du det då? Hur jag gör det? Ja, hur hjälper du människor? Hur hjälper människor? Ja. Jag hjälper människor genom att hålla föreläsningar, som idag. Idag har jag hållit en halvdag för er där du var med. Jag håller också ibland heldagar, det gjorde jag igår. Eller jag håller korta föreläsningar som ja, men 45 minuter eller en och en halv timme eller sådär som en del av en konferens. Kan det vara, det ska jag göra nästa vecka. Och sen så hjälper jag människor på tumman hand också. Mm. Alltså jag träffar människor i Teams-möten. Det är vi vana vid nu för tiden. Jo, jo. Men jag träffar i Teams-möte lite då och då och hjälper just en person med just dens struktur. Okay. Och just det problemställningen som den personen råkar ut för. Om det nu är en chef eller en expert eller vad det nu kan vara. Liksom. Mm. Och sen så skapar jag mycket material. Jag skapar mycket online-kurser till exempel. Mm. Som man kan gå med mig, fast jag är inte med i rummet utan jag är förinspelad i video. Så det finns många sätt som man kan hjälpa människor att få bättre struktur. Mm. Mm. Och hur fick du den här idén då? Var detta intresse för struktur? Till en del så är det är medfött till en del, alltså en förbläss för ordning och system och flöden och få saker att funka så där. Mm. Det är liksom det är en grundförutsättning för mig då. Sen så börjar ju allt med att jag själv behövde detta. Alltså jag har alltid velat göra många olika saker, velat lära mig massa olika grejer.
och vill att uppleva mycket saker. Och då blir det rätt mycket. Mm. Så i mitt liv har det ofta varit mycket. Och min strategi för att hantera när det är mycket, det är att skapa en bra struktur så att jag inte behöver hålla koll så mycket och inte behöva anstränga mig så mycket, utan att få saker att funka utav sig själva så mycket som möjligt. Mm. Och då är strukturlösningen på det. Mm. Så, men när jag började just intressera mig för struktur på jobbet, så var det när jag hade ett av mina, det var mitt näst sista jobb tror jag, eller sånt där. Jag hade ett splittat ansvar. Jag var chef för en försäljningsavdelning och chef för IT och kvalitetsarbete och lite olika grejer. Så att jag hade många olika hattar liksom. Och skulle både vara strategisk och operativ samtidigt. Och hade svårt att få ihop det. Jag kände mig väldigt stressad. Jag hade mycket att göra. Jag reste mycket och sådär. Och då så tänkte jag att det måste finnas ett bättre sätt att göra detta. Mm. Och då dels så skapade jag då mitt första att göra-listverktyg. Jag byggde en egen att göra-list-app. Det var på 90-talet, 97 tror jag det var, något sånt där. Mm. I en Microsoft-programvara som heter Access. Då. Jag vet inte om den finns kvar, men det var som databas-programvara där jag skapade en att göra-lista. Som är ganska lik många av de här listapparna som finns nu. Jag menar, man har sina projekt och sina att göra-uppgifter och man kan kategorisera och sätta datum och sådana saker. Ja. Mm. Så att jag byggde det för mig själv och tyckte att det funkar jättebra. Mm. Och framförallt så var det väldigt skönt att kunna släppa saker från huvudet. Inte behöva hålla koll i huvudet på att jag ska komma ihåg grejer och sådär. Mm. Utan att kunna parkera det där och vara helt trygg med att det finns där. Jag behöver inte hålla koll, jag kan liksom vara mer spontan och göra det som, eller fokusera på det som faller mig in eller som jag har framför mig. I vetskap att är det något jag måste hålla koll på, då är det inte jag som håller koll. Då är det det här verktyget som håller koll på det istället. Mm. Så att jag byggde mycket, mycket struktur och mycket etablerade vanor och planering och sådär för mig själv. Och jag tänkte länge att det bara var jag. Ja. Alla andra verkar ju funka så bra. Mm. Men sen så gick det upp för mig att, eller jag märkte hur mitt arbetssätt successivt började sprida sig till mina kollegor. Så att de tog efter och de frågade liksom, hur kan du, detta var ju på 90-talet så det var ju mycket papper då. Liksom. Så de frågade, hur kan du ha så tomt skrivbord hela tiden? Gör du verkligen någonting och så? Och det såg de att jag gjorde någonting. Men hur kan det vara så tomt hela tiden? Har du inte koll på grejer? Och så spred sig mitt arbetssätt till andra. Mm. Och då gick det upp, fick jag en idé om att men det kanske inte bara är jag. Det är kanske andra som också behöver det här då. Mm. Så för 20 år sedan i år, jag firade faktiskt jubileum i januari. För 20 år sedan i år så testade jag oss för att se om det finns andra som också har behov av det här. Mm. Och det var det. Mm. Och nu fortsätter jag med det. Jag har gjort det 20 år och tänker fortsätta med det också. Ja, det är jättehäftigt. Så är det. Och jag tänker, alltså just struktör, är det ett ord som du nästan har kommit på själv? Eller? Ja, precis, mycket bra uttryck faktiskt. Jag har nästan kommit på det själv. Ja. Det var en copywriter som jag anlitade som kom på det. Ja, okay. Och så tog jag det. Ja. Ja. Och, så det är ett nytt ord, eller det är 20 år gammalt i alla fall. Ja, och du har gjort det här nu i 20 år. Ja. Vad upplever du att människor har för fördomar om dig när du säger att du är struktör? Då menar jag liksom mer kanske på ett personligt plan. Mm. Ja, men jag tror att om de inte har tittat noga så tror de att jag är sträng, tror jag. Ja. Jag tror att det är ingen som berättar för mig, så jag gissar ju bara. Men jag gissar att de tror att jag är sträng och att jag kommer att lägga att jag kommer att tycka någonting om hur de jobbar och hur de har det och sådär. Jag upplever att jag möter ganska mycket dåliga samveten och sådär, och skam och så. Om jag besöker folk på deras kontor och sådär. Ja, ja. Ja, så det är ofta som de ber om ursäkt för hur det ser ut och så. Mm. Jag struntar i hur det ser ut. Mm. Ju rörigare desto roligare tycker jag. Ja. För att då finns det ju mer att lösa. Och det är ju det som är det roliga med detta jobbet. Att hitta smarta lösningar på just den här personen. Och sådär då. Så det kan vara en grej. Och sen så tror jag att en del fördomar kan handla om att de tror att jag inte själv behöver detta. Utan att jag har koll på allting och att jag har inga bekymmer med det här med struktur. Liksom. Och så är det ju inte, utan jag är en av alla andra som behöver detta. Med den skillnaden att jag har intresserat mig för det här och gör det på heltid. Och använder det. Och det är det som räddar mig. Strukturen räddar mig. Jag har ett mycket bättre liv med strukturen utan. Ja, du var ju inne på det lite grann med
Att det är lite medfött, sa du. Ja. Ja. Men använder du de här verktygen lika mycket privat? Är du lika strukturerad privat som du lär om i arbetet? Ja, så är det. Ja. Faktiskt. Det stämmer verkligen. Mm. Jag lever som jag lär, alltså. Det är det jag menar. Och jag har ju en att göra-lista som är privat likväl som en att göra-lista som är digital. Och de finns i samma verktyg, så att jag, det är liksom på ett och samma ställe där. Och jag trivs med att bestämma mig för vad jag gör utav min tid. Mm. Och ge tid till sådana saker som inte automatiskt får sin tid. Jag tycker väldigt mycket om att hitta på vanor att följa. Mm. Alltså hitta på nya rutiner att testa. Trivs med dem så etablerar det som vanor. Och jag har, det är någon, det kanske är en fallenhet också, men jag har väldigt lätt för att hålla i, för att följa rutiner som jag själv hittat på. Jag vet inte om det är allmänmänskligt, men alltså, jag har lätt för att börja med någonting och så tid som är det, och så bara jag kör det. Mm. Jag menar, jag har ett veckobrev som kommer varje måndag klockan 8:45, mm. som jag skickar ut massa folk. Och det kommer ju ut i dess 672 utgåva nu på måndag. Mm. Och sånt där. Jag tror att det är 672. Och jag menar, det började jag med 2007 tror jag det var, i oktober, för att prova. Och så etablerade det som en rutin. Jag tyckte det funkar bra och sådär. Och sen så bara tog jag på det. Jag kan inte förmå mig att sluta. Har du bommat någon vecka då? Nej. Nej, jag vet inte det. Nej. Alltså jag har uppehåll när jag har ledigt. 672. Alltså 72 jag har... veckor. Ja, precis. Ja. Alltså jag har ju det kommer inte ut någonting när jag är ledig. Jag är ledig 15 veckor om året. Så mm. då kommer det inte ut någonting. Men veckorna där jag jobbar, då kommer det. Mm. Jag har inte missat. Ja, en gång så hade jag glömt att ställa in att den skulle komma ut precis kvart i nio. Mm. Så att då märkte jag det så kanske 8:55, mm. att det inte hade gått iväg. Och det kändes jobbigt alltså. Ja. Men då var det faktiskt någon som han mejlade tillbaka och frågade, David, vad är ditt veckobrev? Ja. har du tagit bort mig från listan? Så att, ja, så att jag har min trogna publik i alla fall. Ja. Och du har ju familj. Ja. Hur mycket åker de med i det här då? Att du ska ha to-do-list och checklister och struktur överlag? De är inte så involverade i det faktiskt. Ja, det är så. De får göra som de vill. Mm. Jag gör som jag vill och det passar verkligen mig. Mm. Och vi har olika fallenhet och olika begåvningar. Mm. Jag tycker vi är rätt så bra på att fördela det så att den som är bra på en grej, den får göra det. Och den som inte är så bra på det, den får göra något annat istället. Alltså, det är inte så att jag tvingar på dem någonting faktiskt. Nej, så är det. Jag tycker att det är lite spännande det här med att du är ju Sveriges enda struktör. Ja. Det fanns ingen på det sättet, någon kanske som tyckte att den var det privat möjligtvis, men så. Ja. Hur får man en idé som ingen annan håller på med, inga konkurrenter, nej. Och gör det till något framgångsrikt? Man, eller snarare jag, hade en hypotes om att det här kanske andra skulle ha behovet av. Jag hittade på hur jag skulle kunna tillgodose ett behov som jag såg. Mm. Eller som jag anade fanns. Jag beskrev det på ett tydligt sätt. Alltså som en tjänst. Liksom. Och så testade jag det. Alltså jag presenterade det för folk. Och för att se om de nappade. Och en del nappade, en del nappade inte. Mm. Jag justerade så att fler nappade. Och sen så har jag fortsatt med det där. Alltså att finslipa, se vad man får för respons. Alltså jag tar fortfarande idag fram nya tjänster, eller nya paketeringar eller nya teman. Jag håller på med en onlinekurs nu som bara handlar om mejl till exempel. Att få superstruktur på mejlen. Mm. Jag har en idé om att det finns behov om det. Folk har frågat mig, kan du inte göra en sån kurs och sådär då? Och nu kommer jag lansera den 3 juni. Och då får vi se om det finns ett behov. Mm. Och det kanske finns ett lagom behov eller också lite för lite. Eller lite, ja. Och är det för lite behov, då får jag justera. Så att, ja. Det är liksom ett ständigt testande är det då. Mm. Mm. Ja, men du, alltså, i din idé du träffade ju såklart uppenbarligen rätt. Det här fanns ett behov av. Ja. Hur, när du började där, fick du liksom
köra kalla samtal till ja. Företag typ och presentera dig? Ja, och, en del. Ja. Framförallt så såg jag till att, komma ut och föreläsa fort, gratis. Det finns väldigt mycket frukostmöten, alltså olika nätverk och sådär. Just då så var jag faktiskt involverad en hel del i innovationssystemet i Göteborg. Och där fanns det många forum för att alltså, föreläsa på frukost på någon inkubator här och någon annan inkubator där och lite så. Alltså att se till att, att bli synlig och prata om mitt budskap tidigt. Och därigenom få potentiella kunder och så gå vidare på det sättet. Och någon berättar för någon och rekommenderar någon. Det ska vi tillägga att det här är sjätte gången som du är här. Ja, ja, så att vi det är ju... så kul att komma hit. Ja, ja. Vi är uppenbarligen nöjda och det förstår jag att det är andra som är också. Trevligt. Vad har du gjort mer då? Vad gjorde du innan du blev instruktör? Mitt sista jobb, då var jag ställföreträdande vd och chef för kvalitet och IT på Taxi Göteborg. Gamla taximonopolet i Göteborg. Det var inte längre taximonopol då, men det var det motsvarande Taxi Stockholm. Okay. Och innan dess så har jag jobbat inom grossistvärlden med fastighetsförnödenheter och rör och el och sådana saker. Ja. Men jobbat med mycket verksamhetsutveckling, alltså att jobba med att finslipa processer, kvalitetsarbete. Så att, och det har ju också egentligen handlat om struktur på något sätt, alltså att hitta hur jobbar vi idag, kartlägga hur vi jobbar. Hitta sätt att förbättra det, finslipa det med ständiga förbättringar och hela den biten. Du hade en ganska bra karriär ändå då? Jo, innan var, jo ja. Jag var nöjd. Absolut. Ja. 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 Han jobbade i 8 år som anställd efter Handels. Jaha, det är Handels också? Handels i Göteborg först. Ja, just. Ekonomi? Ekonomi. Ja. Småföretagsekonomi. Okej. Okay. Ja. Ja. Ja, spännande. Roligt, ja. Ja, verkligen. Ja. Om vi ska prata lite då, idag höll du utbildningen Skaffa superstruktur. Ja. Du har flera som du har nämnt, men vad får man lära sig i dina utbildningar då? Idag så har vi pratat om tre stycken ytor kan man säga, där man kan förbättra sitt arbetssätt. Jag kallar det för organisera, fokusera, automatisera. Jag ser det ibland som tre etapper på vägen till en mer välstrukturerad vardag. Och idag pratar vi om alla tre. I organisera så pratar vi om hur vi kan hitta ett systematiskt arbetssätt för att kunna ta emot ett stort inflöde av massa olika information. Det är mejl och chatt och telefonsamtal och kollegor och allt möjligt som bara rasar in till oss. Va? Den här ständiga duschen pratar vi om. En dagslång dusch. Yep. En laserstrid. Vi är utsatta, exponerade för intryck i form av information som vi behöver ta hand om. Vi kan inte bara liksom huka, utan vi behöver ta hand om det. Det är adresserat till oss i många fall. Vi behöver ta hand om detta. Det är lätt att kännas överväldigad. Det pratar vi om. Vi pratar också om hur vi lätt kan hålla koll på allt vi har att göra. Och det är också där ofta som de allra flesta behöver börja. Alltså att förbättra hur de håller koll på allt de har att göra. Vi kan komma tillbaka till det säkert. Vi pratar om prioritering. En sak är att hålla koll. Att veta, okej, det är här allt det som jag har att göra, men vad ska jag göra nu? Nu när det är en onsdag klockan 14, liksom, en helt vanlig dag, ja. En helt vanlig dag i maj eller så. Vad är nu rätt sak att göra? Alltså där behöver vi prata om prioritering. Vad är bråttom och vad som är viktigt? Vi pratar ju om att skilja på bråttom och viktigt. Exakt. Det är lätt att blanda ihop det. Ja. Alla vet att man ska skilja på bråttom och viktigt, men vad är det som är viktigt egentligen? Det är liksom inte en magkänsla som ska avgöra det, utan det behöver man ju hänga upp på någonting stabilt. Jag kunde känna igen det, just den här grejen att ofta kan bråttom bli det viktiga, fast det inte alltid är det viktiga. För att det är bråttom och det bullrar. Och man hojtar och man känner sig stressad och det syns mycket. Alltså det viktiga som inte är så bråttom, det är ganska så diskret många gånger. Det ligger där still. Det ligger still och är ganska tyst tills det plötsligt är bråttom. Då börjar det bli väldigt, då låter det mycket och syns mycket och blinkar och sådär. Men antingen så jobbar vi där allting är bråttom hela tiden och så får vi en stressig tillvaro. Eller också så får vi bättre framförhållning eller skaffar oss bättre framförhållning. Så att vi får gjort saker åtminstone till en större del än idag med bättre framförhållning. Där det är lugnare, där vi kan vara mer klartänkta, där vi kan tänka längre tankar. Vi kan göra ett extra koll innan vi levererar. Vi kan hålla en högre kvalitet. Det där tycker jag är spännande. Att hur kan man, om man idag är i bråttom, vad kan man konkret göra för att dra sig allt mer åt med bättre framförhållning? Vad finns det för små knep man kan ta till i vardagen när det är så mycket som gör att man
att man liksom tänjer på det där så man får bättre och bättre framförhållning. Mm. Och vad kan man ta för stora grepp också för den delen? Mm. För att liksom verkligen få mycket bättre framförhållning. Mm. Så det snackar vi om. Vi snackar distraktioner också, ja. Och avbrott. Ja. Det är en sak att veta vad man ska prioritera, mm. men sen ska man ju få fokus och bibehålla fokuset att jobba med det. Mm. Mycket som kan distrahera oss. Mm. Och så snackar vi automatisering på slutet. Ja. Okay. Mm. Alltså vad finns det för verktyg som vi, och tjänster och sådär, som vi kan använda för att få saker gjorda med automatik i bästa fall. Men åtminstone, eller åtminstone med mindre ansträngning. Alltså, där kan vi kan få hjälp att göra en del saker. Mm. Och vad är det som gör att vi ibland tenderar att vara lite ostrukturerade? Vad skulle du säga är de största problemen, ja, och de största misstagen som vi gör i vårt arbete? Bra. Kopplat till struktur. Jag fattar, ja. Jag fattar, precis. Det absolut vanligaste är att vi försöker hålla koll på det som vi har att göra på för många ställen samtidigt. Det är klassiskt. Så har det varit ända sedan jag började för 20 år sedan, mm. att det är det som människor behöver mest hjälp med. Och det är det som nu, 20 år senare, fortfarande är det som folk behöver börja med i regel. Mm. Och det kanske beror på att det finns ju väldigt många möjligheter att skriva upp att jag ska komma ihåg någonting på många platser. Det finns många verktyg, många olika appar man kan testa. Mm. Det finns många lappar man kan ha. Man kan skapa lätt en lapp utav ett pappersark. Alltså det är så himla lätt att göra platser, mm. och då blir det lätt splittrat. För man vill absolut inte missa detta. Mm. Man skriver upp det för man ska komma ihåg det. Mm. Och då vill man hålla koll på det. Och då är det lätt att tänka att jag håller koll på det om jag ser det. Så då hittar vi ett sätt att skriva det, eller ett ställe att skriva det på, så att vi ser det. Problemet är om vi ser allting samtidigt. Då blir det väldigt svårt att titta. Alltså att välja vad som är rätt sak. Mm. Och det blir väldigt splittrat. Och då behöver man samla ihop sig till så få ställen som möjligt. Mm. Så det är en grej. Sen är också det här, vad som också jag tycker är ett vanligt misstag, det är att man inte tydliggör vad som är viktigt och inte. Det var det vi pratade om där. Mm. Alltså att det blir lätt som blir bråttom som drar över, som liksom får tyngdpunkt eller drar till sig uppmärksamheten. Sen tycker jag att en del prioriterar sig själva och sin egen tid och sina egna uppgifter sist, mm. istället för tidigare. Man säger så. Alltså, mm. det är en del av oss, vi har lätt för att hjälpa alla andra först. Och det är fint att hjälpa. Det är inget fel på att hjälpa. Men vi behöver också hjälpa oss själva eller också prioritera vårt eget för att vi ska kunna orka hjälpa alla andra. Och så också. Mm. Och det här med att med vilken uppgift man väljer att göra, det handlar inte bara om att vara hygglig och liksom att hjälpa till och sådär, utan det behöver man ju på något sätt ta ett mer objektivt beslut om vilken uppgift som har högsta prioritet just nu. Så att fler kan behöva reservera egen tid för sig själva. Mm. Liksom se till att man verkligen, att man både får möten, det är bra med möten, men man vill både ha möte och tid emellan mötena eller runt mötena att göra de sakerna man pratar om på mötena, att man ska göra till nästa möte. Mm. Ja, och just där du pratar om att man har information på så mycket olika ställen. Ja. Bara här idag så visade du också lite olika typer av program, ja, man kan använda. Ja. Det finns ju där, som det gör mycket annat i vårt samhälle idag, alltså ett hav av olika, ja, program man kan använda. Ja. Och sen när man kan liksom, kanske på ett arbete då ska vilja samarbeta med en kollega, ja, dela dokument. Ja. Det är Google Docs och det är Teams, ja, och det är något annat. Liksom. Ja. Det är ju svårt. Ja. Är det? Och det blir bara fler och fler verktyg. Mm. Det blir bara fler och fler appar och sådär. Så att det är ju lätt att åka med, mm. och sprida det. Ja. Och där behöver vi själva sätta ner foten för oss, mm. själva och välja. Ja, men det här är mitt ställe för, mm. det, för den kategorin, och det här är mitt ställe för den kategorin information, mm. och så. Mm. Ja, och nu tänkte jag så här. Skulle du kunna dela med dig av några grundläggande tips då? Nu tycker jag fortfarande att alla som ska boka David och gå hans utbildning, så du behöver inte säga liksom för mycket. Men, nej, några grundläggande tips som du kan dela med dig av hur man kan skapa bättre struktur i sitt arbete. Ja, bra. Då kan vi säga som så här. Alltså det som jag berörde här nu med att sprida noteringar om det vi har att göra på många ställen. Mm. Det är ju det första man kan börja med, tycker jag, att man bestämmer sig för så få ställen som möjligt. Helst ett enda ställe. Mm. Alltså, var ska jag ha min att göra-lista?
Eller snarare, vad ska jag ha min samling att göra uppgifter? Det kanske inte behöver vara en lista alla gånger, men en samling utav att göra uppgifter. Alltså att välja en app eller ett verktyg. Det kan vara ett block eller en bok, men oftast är det en app i de verktyg som vi redan använder, i Microsoft 365 till exempel. Där jag samlar alla noteringar om det, alltså om det som jag har att göra. Gör man det så får man direkt en skönare känsla utav att man har koll. Mm. Det är ingenting som man borde se någon annanstans, utan man kan lätt se allt det där som man har gjort och allt det där som man inte har gjort. Mm. Och man kan hålla koll på så att man inte missar någonting som man borde göra nu istället för det som jag gör. Sen tycker jag att det här med att få veckorna att bli som man vill ha dem är ju också rätt så outnyttjat. Jag tycker att alldeles för få har tydliggjort för sig själva hur de vill ha sina arbetsveckor. Mm. För många så blir veckorna som de blir, mer än att de blir så som man vill ha dem. Och för att de ska bli så som man vill ha dem så behöver man ju veta hur man vill ha dem. Liksom. Och då har jag själv använt vad jag kallar för en schablonkalender. Aha. Som en mallkalender. Jag har skapat en egen, alltså en ny fejkad kalender helt enkelt i min kalenderapp. Så. Du kör ju Mac, visst gör du? Mm. Ja, det gör jag också. Fast man kan lika gärna köra Outlook. Ja. Det kan man skapa en parallell kalender. Så hittar man på en egen kalender som är en idealkalender, önskekalender säger en del då. Och i den så kan man rita in hur man skulle vilja att veckorna såg ut. Ja, på måndag förmiddagar, då vill jag ägna mig åt den här typen av uppgifter. På måndag eftermiddagar, då vill jag ha så mycket möten som möjligt. Alltså, förstår du sådär va? Du har det som en mall alltså? Ja, som en mall. Precis. Ja, och försöker sen att konstruera din kalender efter mallen. Helt riktigt. Ja. Precis så. Kan du skicka den mallen sen eller tänker jag? Vill du se hur jag vill ha det? Ja, precis. Jag får anpassa den efter mig själv kanske. Ja, jag tror att vi... Ja. Ja, du vill nog inte ha det som jag. Nej, annars hamnar jag i Landskrona på någon föreläsning. Ja, men precis. Ja. Vill åka dit, men inte du kanske. Nej. Nej. Hur som helst. Exakt så, du beskrev det väldigt bra tycker jag. Mm. Alltså, jag ritar mallen, så här vill jag ha det. Mm. Och sen så när jag sitter och jobbar med riktiga kalender, ja men då är den tänd och synlig så att man ser den. Och så försöker man lita den så mycket som möjligt. Mm. Det är ju lättare att det blir så då, än om jag inte har någon mall. Utan jag har bara en känsla av hur jag skulle vilja ha det. Och hur skulle jag vilja ha det? I alla fall inte som det är nu kan man känna då. Mm. Och så hoppas man på att det ska bli bättre. Men hur ska man veta det? Och framförallt, det är ju precis när man sitter där och man har fått den här mötesförfrågan ifrån någon som man har respekt för kanske. Mm. Och man ska välja mellan att tacka ja eller nej. Det är då det avgörs hur det blir. Då gäller det att man väljer rätt. Att man väljer, att man tar det beslut som man sen är glad att man tog. Och då kanske man inte är precis klartänkt. För då är man lite stressad och man känner lite, ja vad det nu kan vara va? Mm. Och då är det lätt hänt att man väljer det som man tror är det bästa för att den andra vill det eller något sånt där. Och så blir det inte riktigt så som man vill ha det och så får man inte de veckorna man vill ha. Nej. Så att det tycker jag, det har jag själv haft väldigt stor nytta av. Mm. Mina veckor ser mycket bättre ut efter att jag började med det. Mm. Spännande. Sitter du med, jag fick ju den här av dig också. Ja. Var lite snällt. Din bok. Ja. Den här heter Förenkla på jobbet. Ja. Gör det krångliga lätt. Ja. När släppte du den här boken? Det var några år sedan. Mm. Jag kommer inte ihåg faktiskt. 2019 kan det ha varit det. Ja, kanske. Ja. Nu är det bra på tv här när jag ska bläddra i bok. 2019 stämmer det faktiskt. Bra content. Ja. Ja, är det inte? Jo, 2019 var det. Och då kom en pandemi emellan och man kommer inte ihåg någonting innan. Nej, så är det. Ja. Vad får man lära sig i den här? Den är i två delar kan man säga. Mm. Första halvan av boken, där tar jag upp de sju vanligaste krånglen. Alltså sju vanligaste strukturproblemen som folk upplever. Mm. Och så levererar jag en mängd olika möjliga lösningar på vart ett av de här. Mm. Och vad finns det för lösningar? Ja, men det beror på vad grunden är för att det är så där krångligt. Mm. Alltså för varje sånt krångel eller symptom på att det inte är så bra struktur som jag tar upp där, så frågar jag mig och frågar läsaren, okej, men vad beror det på? Mm. Och så går vi till botten, till själva rotorsaken, till grundproblemet. Och så levererar jag en mängd olika lösningar på att lösa den grundproblematiken. Vilket gör att också själva krånglet löses. Så att det är som en bra uppslagsbok eller lösningsbok egentligen. Mm. För det som de flesta råkar ut för. Så att det är bra på det sättet. Sen andra halvan. Där visar jag hur man i
i 7 snabba steg kan lösa andra krångel som inte är de som jag tar upp där, utan det kanske är sådana specifika krångel som är just för dig, just i din vardag. Mm. Ja, men det är alltid så himla, det blir alltid så fel eller så jobbigt, det blir alltid så stressigt att köra ihop sig just i den situationen. Då visar jag dig hur du 7 snabba steg kan gå till botten med det, hitta en lösning och välja rätt lösning och implementera den lösningen så att du får löst det där krånglet. Mm. Istället för att bara hoppas att det ska bli bättre, så visar jag dig så här kan du göra för att faktiskt till slut få detta löst. Mm. Så den är väldigt praktisk, mer än att det är en roman. Mm. Och det här är inte din första bok? Det är min tredje bok. Tredje boken? Ja. Mm. Och de andra då, vad har de i huvudsak handlat om? Bra, första boken den heter Klart bli superstrukturerad på 31 dagar. Okay. Den är slutsåld på svenska faktiskt, all right. Gott uttryck. Men den finns på engelska och heter Superstructured, How to overcome chaos and win back time. Du ser, ännu flashigare. Ja, precis. Ja. Det finns på kinesiska också, men det kan inte jag uttala hur det låter. Med. Men det är ett träningsprogram med 31 steg genom de här 3 etapperna som jag nämnde förut. Organisera, fokusera, automatisera. Mm. Så det kan man arbeta sig igenom och få en bättre struktur. Mm. Den andra boken den heter Målmedveten, prioritera rätt och säg nej med gott samvete. För när jag hade skrivit den första boken så lade jag märke till att jag tyckte att folk inte var så bra på att prioritera. Nej. Så då gick jag till botten med det. Jag, i 10 månader så intresserade mig bara för prioritering och bred och vände på det så mycket som möjligt. Mm. Och så den handlar om hur man då med verksamhetsmålen som grund gör rätt prioritering. Ja. Alltså jag upplever att många sätter mål, alla sätter inte mål, men de borde göra det. Och många sätter mål fast de använder dem inte riktigt i vardag så som de skulle kunna göra. Allt för ofta så sätter vi mål och vi lägger upp dem i någon slags bra presentation sådär. Och sen så presenterar vi det vid någon kick-off och sen kör vi så det ryker. Och sen ett kvartal senare så kollar vi hur det gick. Och det är väl bra, men det är ännu bättre om målen kan få genomslag i vad det är vi väljer att göra om dagarna. Ja. I första hand så vill vi göra de uppgifterna som bidrar till att vi når målen. Alla våra uppgifter bidrar inte till att vi når våra mål. Mm. Många har uppgifter som inte, alltså dels att man kanske har uppgifter som inte bidrar till det riktigt. Mm. Men sen så kommer det en massa andra saker från olika håll. Ja. Folk som, ja, och det är lätt att man gör dem istället och så försakar man de uppgifterna som egentligen bidrar till målen. Mm. Och då är det svårare att nå målen. Mm. Jag vill ju hellre att om jag nu ska nå målen, då ska jag i första hand göra det som har mest påverkan, positiv påverkan på målen. Och då gäller det att man har tillräckligt bra mål, bra formulerade mål och specifika och sådär. Och dels så bör man ha ett arbetssätt där man nyttjar de här målen för att sen få genomslag i prioriteringen i vardagen. Mm. Och det går jag igenom i den boken. Och där får man också jobba sig igenom och liksom etablera detta för sig själv. Mm. Du nämnde ju de här bitarna förut också under utbildningen. Ja. Och jag tänkte lite snabbt i huvudet bara så här. Ja, hur mycket gör jag som inte riktigt går i linje med mina mål? För jag har också mål som jag jobbar efter som är baserade på verksamhetsmålen för hela bolaget. Liksom. Ja. Och jag hann inte tänka så mycket längre. Nej. Men jag tänkte att det här kanske man borde grotta ner sig i. Och kanske vore en grej man skulle göra i hela företaget egentligen. Prata precis med de anställda. Vad tycker du tar för mycket av din tid för att komma fram till de målen du ska göra? Ja. För vi har dem allihop. Ja, de sakerna som tar tid. Vissa måste vi göra. Ja. Det måste göras. Men, ja. Exakt. Mm. Precis, för en del uppgifter bidrar inte specifikt till målen, men det måste ändå göras. Ja, ja. Så är det. Men sen är det många har uppgifter som de gör och brukar göra, men som säkert inte bidrar till de målen vi ansvarar för. Mm. Och om man nu har för mycket att göra, vilket de allra flesta har, upplever att de har för mycket att göra, så behöver ju någonting bort. Mm. Och då är det i första hand de uppgifterna som säkert inte bidrar till målen som ska bort, tycker jag. Mm. Men för att veta vilka det är så behöver man ju analysera det. Mm. Och det är väl värt att göra. Mm. Mm. Det jag tyckte var lite roligt med utbildningen var att det blev en ganska mycket skratt. Delvis för att du är rolig och bra där uppe, men också för att det fanns väldigt mycket igenkänning. Bra. Det kändes som att vi hade gemensamma liksom, problem. Bra. Och om man säger så här, om någon tittar på det här och känner att den skulle också ha de här problemen och skulle vilja ha din hjälp. Ja. Hur går man tillväga då? Är det alltid du som kommer utbilda och sådär liksom? Bra, ja det är alltid, alltså, man kan ju boka föreläsning med mig, fysisk föreläsning, då är det alltid jag. Mm. Och också kurs, jag har både halv- och heldagskurs man kan boka till sin verksamhet. Mm. Mm. Och det är, jag föreläser för alla typer av verksamheter. Mm. Det är offentlig sektor, lika mycket som näringsliv och det är akademi och allt möjligt. Så att, det spelar egentligen ingen roll
bara man arbetar. Men sen så kan man ju få hjälp mer på egen hand. Jag tar med an personer på tu man hand så där, så att man kan gå ett personligt strukturträningsprogram tillsammans med mig. Då får man personlig hjälp av mig hela tiden. Och sen har jag också ett knippe med onlinekurser som man kan gå som enskild person liksom, eller utan att man behöver engagera hela verksamheten eller hela ens avdelning, så kan man gå en kurs för mig. Då har jag dels en lite större kurs och sen så lite olika smala specialkurser också. Sådär, så att det finns också. Och så mina böcker är som minikurser i allt. Ja. Och om man vill boka det, hur går man tillväga? Man söker på mitt namn, David Stjernholm. Det finns inte många som heter det. Nej. Hittar man inte riktigt rätt så kan man gå till strukturtips.se. Man vill ju ha strukturtips. Men det vill man. Ja, strukturtips.se, där hittar man precis rätt. All right. Ja. Du finns på sociala medier också, vet jag. Oh ja. Ja. Bra. Det var de frågorna jag hade. Bra fråga. Är det någonting som du vill fylla i här nu? Nej, jag kan bara säga att jag tycker det är så otroligt trevligt att få komma till Arvika för sjätte gången. Ja. Det är något speciellt med Arvika. Mm. Jag vet inte om det är jag och Arvika som gillar varandra, men ja, mitt hjärta klappar lite extra för den här delen av Värmland. Ja, roligt att höra. Som bor här. Så att, tack så mycket för att jag fick komma hit. Ja, tack själv, och vi ska se till att det blir en sjunde gång också på sikt. Det hoppas jag. Tack så mycket. Tack så hjärtligt.